Jag går tillbaka. Hejsan hoppa, det är Selma igen. Och i den här videon tänkte jag inte göra så med kaffet än. Och i den här videon så tänkte jag visa er hur man kan göra sig i ordning till Alla hjärtans dag. Och jag förstår om ni inte vill klä upp er nu på Alla hjärtans dag, men man vill ju göra det. I alla fall jag vill göra det, för jag tycker det är alltid trevligt att vara lite uppklädd så här. Så jag tänkte visa er hur man kan ha sminket. Och det kommer bli lite så här vardagligt med rosa läppar. Och sen så tänkte jag visa er hur man kan ha håret. Och jag kan bara säga en sak, det blev lite fail när jag gjorde mitt hår heter det. För jag lockade med min plattång och då blev det inte som jag hade tänkt mig. Men då tänkte jag så här: min smink är vardaglig, då är det bra mitt hår också är det, för att det inte ska bli bara. Slutligen tänkte jag visa er en outfit som jag tycker är jättefin, och den inkluderar den här koftan. Den här underbara koftan. Och så nytt. Så då kör vi igång. Thank you.
lyssnande så syns vi nästa vecka i en ny video. För det är alltid trevligt. Hejdå! Let it go, let it go.